Vårt hus blir tomt. De får se gäderna ge sig av. Ni ger det av. Min syster gifter sig. Och jag blir ensam kvar. Min fru. Ja, det är min fru. Hon är hedlig, ordentlig. Ja, god. Men samtidigt är det någonting som kan dra ner henne till något slags småaktigt, blint, litet djur. Ja, hon är i alla fall inte en människa. Jag säger det att jag är som en vän. Som den enda jag kan lätta mitt hjärta för. Jag älskar Natasha, och det är sant. Men ibland kan hon vara så ofattbart tarvlig, och då blir jag förvirrad. Jag förstår inte varför jag älskar Natasha. Eller jag åtminstone älskat henne. Vad har hänt med det? Mitt förflutna. När jag var ung, glad och klok. Jag tänkte och drömde så stiliga tankar. Hoppet lös på nuet och morgondagen. Varför innan man knappt börjar leva innan man blir olycklig? Lat, onyttig, likgiltig. Tråkig, grå. Vår stad har funnits i 200 år. Den har 100 000 medborgare. Trots det finns det inte en enda som avviker från resten. Varken idag eller igår. Inte en vetenskapsman, inte en konstnär. Inte en enda på något sätt originell människa. Som skulle kunna väcka avund eller lust att ta efter henne. Folk bara äter, dricker och sover. Så föds det nya, som också bara äter, dricker och sover. Och för att de inte ska dö av all den här tristess, försöker de göra sitt liv lite mer spännande med vidrig skvall. Vodka, kortspel. Och fruarna, de blir sina äkta män. Och männen! Männen, de ljuger. De låtsas att de inte ser någonting. Inte hör någonting. All denna massiva tarvlighet, den går ut över barnen. Lyckan från Gud slocknar i dem. Och de blir likadant sorgligt döda kopior. Precis som sina föräldrar. Sov, sätt dig fri. Du får tids nog vaka. Tids nog se vår onda tid och hennes galla smaka.
Världen är en sorgsena, bäst man andas innan man dör. Lilla Karlsson, sätt dig fri.